Datadesign bildades 1989 och producerar interaktiva multimediaprogram i flera olika sorter. Ja, jag vet inte. Det började väl någon gång på 40-50-talet med halvtokiga jazzmusikanter som sitt lik. Men de finns ju nästan var och varannan stad. Och, kanske inte opera, men rockmusik. Jazzen är väldigt speciellt att få Umeå. Och jazz för en tynande tillvaro på en del andra håll. Varför lyckas bli så bra här? För egen del så jag hade nog aldrig gett mig på jazzmusik om jag inte hade fått otroliga kickar utav sådana stark livemusik när jag var lite. Jag sprang på festivalerna, för min pappa jobbade mycket med festivaler och sådär. Så fick jag tillfälle att höra otroligt bra musik live och möta också musikanter. Som... Det är jätteskoj. Det finns jättemycket inom musiken här i stan. Och jazzen är ju väldigt stor här uppe. Det är jätteskoj. Mm. Ska vi fråga publiken då? Måste vi fråga publiken? Med knapparna i högsta beredskap. Älskar ni verkligen jazz så förbaskat mycket? Alla som älskar jazz just så förbaskat mycket trycker in knappen nu. Mm-hmm, 30%. Okej, okay. Vi ställer frågan på ett annat sätt. Står ni ut med att Umeå är Sveriges jazzstad nummer ett? Ni som står ut med det trycker in knappen nu. Tryckt härifrån scenen. Det finns en stark tradition i alla fall. Tillåt mig också i det här sammanhanget för er på torget här i Umeå och för den lyssnande befolkningen ute i landet presentera Folkradions eget folkband, Tommy Berntsson. Det här är avsnitt. Jag menar, om de har fem skrivbord att ta, går det på en halvtimme, så kostar det 300 spänn. Nej, tar det inte 2 timmar igen. Man går upp till allt som är det.
Egentligen. Nej, inte vi. Nej, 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 nej. Stopp, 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 stopp. Oj då. Vad är det som hänger på det där? Det är någon som har klättrat på taket. Problem. Det är det enda som går att göra av det. Det blir sån här road movie. Ja, just det. Jo. Säg. Hej. Tjenare grabben. Det är för mörkt. Hur är lekstuga idag? Fokus är det dessutom. Mm. Det är den sista årsets film. Jaha. Ja. Vi ser vad han håller på med. Det är Doom. Det är Doom. Det är Doom. Det är inte klart. Jag har det. Särskilt utvalda. Mm. Jag får det. Mm, vad fint. Jag ska ha ett särskilt kod. Lite för året. Ja. Bra. Hälsa. Hej. Jag känner mig inte som en rockstjärna. Alltså, Peter, ska du prata med mig? Går det bra?
Ja.